I Cairo City, uppe i bergen, 12 timmars bilväg från Yangon. Det bor fint fan här en natt. Jag var hos en kapten på sjön. Och då sköt grogg och jag mått bra en hel kväll. Och imorgon ska vi ha frukost. Sen, där vill jag bra där med. Jag och Sito, min bästa guide i världen. Right. You take up on the bed.